Egentligen handlar det ju väldigt mycket om att trivs man på en plats så känner man sig ofta väldigt trygg. Och därför är det ju viktigt att inte bara jobba med trygghetsupplevelsen också, utan också jobba med trivseln ute i bostadsområdena. Och det gör vi på väldigt bred front med olika aktörer inom Stångåstaden. Det är ju en del av vårt trygghetsarbete, att skapa trivsel. Att allt är helt rent och snyggt och det ska vara, vi ska ta hand om våra bostadsområden och våra fastigheter. Och det skapar ju trygghet också. Att skapa upplevd trygghet är ju en stor utmaning. Vi har ett hårdnat samhällsklimat och det händer mycket i omvärlden. Det som jag tror är viktigt, det är ju att jobba på bred front. Att faktiskt olika aktörer bidrar med olika saker och att vi därigenom kan hjälpa människor att känna en ökad både trivsel men trygghet ute i sina områden. Det man hör mest ute i områdena är ju att man vill ha jobb. Man vill ha ett tryggt boende. Man vill lära känna sina grannar. Man vill ha det helt rent och snyggt där man bor. Basic skulle man nog säga, men väldigt viktigt. Att arbeta med andra människor, att hitta samspel mellan människor. Vi på Stångåstaden jobbar ju med det kopplat till våra kunder, men vi vill ju också att de som bor ute i våra områden ska bygga relationer till varandra, och där tror vi att vi kan bidra. Utifrån lite min roll och de som jag får jobba med så innebär det att man hela tiden finns i området. Så inte en dag i veckan, men i stort sett alla dagar i veckan. Idag har Stångåstaden 6 stycken trygghetsvärdar. Det kan låta lite, men 6 stycken gör väldigt stor skillnad i att vara ute och möta kunderna och träffas ute i områdena. De kan egentligen vara i alla våra bostadsområden, vilket motsvarar egentligen hela Linköping. Men vi använder dem främst idag i Berga och i Ryd, och vi har också börjat implementera dem i Skäggetorp och till viss del i Lambohov. Jag tror att som trygghetsvärd så behöver du vara duktig på att bygga och upprätthålla relationer, att kunna möta människor. Och nyfiken skulle jag nog säga. Nyfiken är en väldigt bra egenskap. Jag brukar säga att de är stabila vuxna förebilder också. Men de gör ju också ett väldigt stort arbete kopplat till våra fastigheter i att se till att det är helt rent och snyggt och att våra områden är välskötta. Så man måste både ha ett öga för det här mötet mellan personer, men också ha ett öga för vad kan hända med våra fastigheter och hur kan vi liksom upprätthålla dem på ett bra sätt. Våra trygghetsvandringar är ett koncept som vi använder ute i alla bostadsområden. Det handlar egentligen om att vi vill gå över de områden vi har rent fysiskt och titta på vad finns det för förbättringsåtgärder vi kan göra. Det här gör vi antingen själva inom företaget med olika aktörer, eller så ibland bjuder vi även in våra kunder för att få deras perspektiv, vilket vi tycker är jätteviktigt i det här. Men det finns jättemånga olika aktörer i samhället som kan göra olika saker. Men det viktigaste är att finnas ute i området, skulle jag säga. Jag brukar säga att vi behöver komma bort från skrivbordet.